أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ärade bröder och systrar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vi fortsätter inshallah med de gudshängivnas trappstegen. Och vi har kommit till nivå 14, eller trappsteg 14, då vi ska prata om tålamod inom islam. Tålamod inom islam. Och förra gången vi pratade vi om at-tawakkul ala Allah, det vill säga förlitan till Allah. Och vi nämnde hur viktigt förlitan till Allah är när man börjar vandra i vägen till Allah, när man börjar praktisera islam, när man börjar söka sig till Allah subhanahu wa ta'ala, så är det viktigt att man förlitar sig till Allah, att han kommer vägleda en, att han kommer sköta en och att han aldrig kommer svika en. Och en annan viktig sak som man måste ha med sig i den här vandringen och i den här vägen till Allah subhanahu wa ta'ala, det är tålamod, as-sabr. Och som vi alla vet, vi människor, vi måste påminna varandra för att inte vi ska glömma. Och Allah subhanahu wa ta'ala uppmanar människor att uppmana varandra om tålamod och om sanningen. Och det här kanske finns en sura som vi ofta läser i bönen, i surat al-Asr. Allah säger: "Wal-'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu s-salihat wa tawasaw bil-haqqi wa tawasaw bis-sabr." Det vill säga att Gud lovar vid den flyende tiden att människan, vad är det han lovar? Han lovar att människan förbereder sin undergång, sin egen undergång. Förutom de som tror och lever rättskaffens och råder varandra att hålla fast vid sanningen och råder varandra att bära motgång med tålamod. Så alla egentliga människor är förlorare, förutom de som tror, lever rättskaffens och råder varandra eller påminner varandra att hålla fast vid sanningen och att vara tålmodiga. Sura nummer 103, vers 2 och 3. I våra liv som vi lever, alla, om man kollar på sitt eget liv, så kommer man säkert kunna räkna upp svåra situationer man har gått igenom, sorgliga situationer man har gått igenom, svåra prövningar, sjukdomar, kanske bortgång av nära och kära. Det finns så mycket elände i jorden runt omkring oss. Om vi kollar muslimernas situation runt omkring i världen, vi kommer att se så mycket smärta, så mycket sorg. Och man kan fråga sig, varför sker allt det här? Och hur ska jag handskas med det här? Vissa människor, de drömmer om en värld som är fri från all bekymmer, som är fri från all sorg, som är fri från all ondska. Och de tror att det kan vara denna värld. Men så är det inte. Det är omöjligt. För att denna värld vi lever i, det är en fas. Det är inte en slutfas. Det är inte en slutstation, utan det är en station. Vi människor, vi skapade här på jorden för att prövas. Allah prövar oss. Allah sätter oss inför olika situationer för att se hur vi ska göra. Och han vet bäst vilka val vi kommer välja. Men det är bara för att vi själva inte ska kunna skylla på någonting den dagen vi möter honom. Utan allt är våra egna val. Våra egna handlingar som vi gör. Vissa saker kan vi inte påverka, men vissa saker kan vi påverka. Och Gud vill se hur vi handskas med det här. Hur handskas vi med de prövningar som vi kan påverka? Hur handskas vi med de prövningar vi inte kan påverka? Inför nästkommande liv så måste vi förbereda de goda gärningarna vi kan. Och vi måste hålla ut i olika prövningar som vi utsätts för. Det är vår bild, eller islams bild på jordelivet. Och beroende på vad vi gör, så kommer vi antingen att belönas eller straffas. Så konsekvensen är enorm, konsekvensen är stor. Därför så måste man försöka göra allt vad man kan och påminna varandra ständigt om att vara tålmodiga i dessa prövningar och att hålla fast vid sanningen. Tålamod, as-sabr, det är en hög nivå utav dyrkan.
som är utav en stor betydelse. Vissa lärda, de säger till mig att tålamodet motsvarar halva religionen. Eller motsvarar halva tron. Och den andra halvan handlar om att tacka Gud. Tacka Allah. Ena halvan har tålamod och den andra halvan att tacka Allah subhanahu wa ta'ala. Så vi måste förstå att vår religiositet eller vårt praktiserande av islam bygger till stor del på tålamod. Eftersom vi sa halva tron består av tålamod. Så det är en väldigt stor del av vår tro att ha tålamod och att hålla sig vid sanningen. Och det är bland de största faktorerna som leder dig till Allah subhanahu wa ta'ala. Därför så vi måste försöka framkalla tålamodet och påminna varandra om att vara tålmodiga. Så att vi ska kunna kontrollera våra blickar. Så att vi ska kunna kontrollera vår tunga och inte prata fult. Så att vi ska kunna kontrollera vårt handlande, våra känslor, vårt agerande. Jag menar, hur ska vi handskas och kunna kontrollera detta om inte vi har tålamod? Låt oss säga att du erbjuds ett jobb med superlön. Superstor lön. Men jobbet det är haram. Det är haram pengar. Hur ska du kunna motstå det om inte du har tålamod? Det är självklart att man kommer lockas till de här stora affärerna, stora vinsterna om man inte har tålamod. Du som är ung kanske och ogift, eller du som till och med är gift, hur ska du kunna kontrollera dig och hålla dig till det som är halal och inte göra zina eller göra det som är otillåtet, otukt, om inte du har tålamod? Hur ska du i ditt umgänge med dina kompisar hålla dig borta från dåliga saker såsom baktaleri om inte du har tålamod? Eller hur ska du hålla dig borta från grupptrycket som drar dig till att vilseledas, som drar dig till att testa på något som Allah inte tycker om inte du har tålamod? Så vi inser snabbt här att tålamodet är en framgångsfaktor i vår relation till Allah och i vår väg till Allah subhanahu wa ta'ala. Det är därför Koranen den ger en stor vikt till as-sabr. Och tålamod, as-sabr, det nämns 90 gånger i Koranen. Och i 16 olika sorter utav tålamod eller olika nivåer utav tålamod. Och vi kommer gå igenom några, inte alla, självklart, vi hinner inte. Men bara ta några för att ge er en förståelse om hur viktig tålamodet är. Vi börjar, första steget är att tålamod, är det något obligatoriskt? Ett måste? Eller är det bra att ha tålamod? Tänk efter här. Är jag duktig om jag har tålamod eller är det ett måste? Jag får inte vara otålig. Tålamod enligt de lärda, det är ett obligatorium. Det är ett måste. Allah subhanahu wa ta'ala säger: Ja ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salat inna Allaha ma'as-sabirin. Det vill säga, troende, sök med tålamod Guds hjälp. Så det är en befallning från Allah till de troende. Troende, sök. Befallande ord. Sök med tålamod Guds hjälp i bönen. Och i en annan vers Allah säger: Wasbir wa ma sabruka illa billah. Bär allt med tålamod. Bär allt med tålamod. Men minns att du bara får kraft att visa tålamod ifrån Gud. Eller från Gud. Du ska möta alla dina situationer, alla prövningar som du sätts inför med vad då? Med tålamod. Och glöm inte att det är Gud som ger dig kraften. Sura nummer 16, vers 127. Belöning. Tålamod, den genererar en stor belöning från Allah subhanahu wa ta'ala. Och den kan till och med vara gränslös beroende på hur du har skött dig under själva prövningen. Allah säger i Koranen i sura 39, vers 10: Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighayri hisab. Bara de som håller ut ska få sin fulla lön och mer därtill. Mer därtill, alltså mer än max. Obegränsat. Mer därtill. Bara de som håller ut, det vill säga bara de som har sabr. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han har sagt i en hadith som är autentisk enligt al-Bukhari:
att det bästa och det mest omfattande gåvan en person kan få, det är tålamodet. Så om Allah har gett dig någon egenskap, så ska du veta att det bästa, det är tålamodet. Tålamod, eller de tålmodiga, deras slutliga boning, deras slutliga hem, det är inte här på jorden, det är inte graven. Deras slutliga plats, det är paradiset. Allah subhanahu wa ta'ala beskriver när de troende tillträder paradiset, att änglarna tar emot dem och de kommer in från varje dörr till deras hem och de säger: Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Det vill säga, de kommer säga: fred, detta är lönen för ert tålamod och er uthållighet. Vilken lycka i dessa eviga boningar. Så änglarna kommer hälsa på paradisets folk. Må Allah låta oss vara bland paradisets folk. Och de kommer berömma dem och säga: detta är lönen eller belöningen för ert tålamod och för er uthållighet. Tålamod nämns i Koranen och Allah subhanahu wa ta'ala höjer upp de som har tålamod, och Allah säger: Wallahu yuhibbus sabirin. Gud älskar de som håller ut. Det är en status att vara älskad utav Allah. Alltså, tänk dig själv bara ditt liv. Om du är omtyckt bland dina vänner, det är en status. Om du är omtyckt utav din fotbollslag, det är en status. Om du är omtyckt i media, det är en status. Om du är omtyckt vart du än är, så är det en viss status. Men tänk dig då att bli omtyckt utav världarnas Herre, konungarnas konung, han som har skapat dig. Att bli älskad utav Allah. Behöver du egentligen leta efter någon annan kärlek? Behöver du egentligen få bekräftelse från någon annan än Allah? Verkligen inte. Så en av de vackraste handlingarna med tålamod, eller belöningarna, det är att man vinner Allahs kärlek. Och i en annan vers Allah säger: Wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Och håll ut. Gud är med de uthålliga. Gud är med dem i deras sällskap. Gud är med dem vid deras sida som stöd. Allah subhanahu wa ta'ala är med dem. Så vem behöver man annan än Allah subhanahu wa ta'ala, eller utöver Allah subhanahu wa ta'ala? De tålmodiga i Koranen, Allah ger dem det glada budskapet. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Allah säger: och förkunna de tålmodiga och uthålliga ett glatt budskap. Och om vi går vidare till nästa Koranvers, så säger Allah: förkunna för dem att deras Herre, förkunna för dem, det vill säga se fram emot, förkunna för dem att deras Herre ska välsigna dem och innesluta dem i sin nåd. Och innesluta dem i sin nåd. Tänk dig själv om vi skulle se nu att dödens ängel står här utanför dörren och han vill att en person ska gå ut för att ta hans liv. Vem utav oss skulle gå ut? Jag lovar, alla skulle tveka. Ingen skulle känna sig redo att möta Gud. Varför? För de har inte det här glada budskapet. De är inte säkra på att ifall de kommer möta Gud på ett bra sätt, eller ifall de har synder som de kommer stå och sota inför. Alla vi kommer känna tveksamhet. Men Allah säger: för de tålmodiga, de ska vara säkra och se fram emot att deras Herre Allah subhanahu wa ta'ala kommer välsigna dem och kommer innesluta dem i sin nåd. Må Allah subhanahu wa ta'ala innesluta oss alla i sin nåd och i sin barmhärtighet. I en hadith så berättar, som är autentisk enligt muslim, så berättar profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han säger: ajaban li amri al-muslim, eller ajaban li amri al-mu'min. Den troendes situation är väldigt underlig. Varför? Varför är den underlig? För att vad som än drabbar den troende, så är det till deras fördel. Är det gott som drabbar dem, så är det till deras fördel. Är det något ont som drabbar dem, så är det också till deras fördel. Kan vi tro på det? Vem är det som säger det? Det är profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Och sen så förklarar han varför.
Alla förstår logiskt, om det är något gott, det är självklart att det är för deras fördel. Men det här onda, hur kan det vara för deras fördel? Profeten s.a.v. säger att detta är enbart för de troende. Det här gäller bara de som är troende, inte någon annan. Om de troende drabbas eller får något gott, så blir de tacksamma och de tackar Gud. Och de säger alhamdulillah. Och det är gott för dem. Vad är det som är gott för dem? Att de har sagt alhamdulillah. Att de har tackat Gud. För att den som tackar Gud, Allah älskar de tacksamma. Och Allah belönar de som är tacksamma. Så det är bra för dem. Okej, hänger med. Men om de drabbas av något ont, så är de tålmodiga. Och tålamod är bra för dem. Så vad som än händer, så ska den troende vara nöjd och glad. Om man drabbas av något gott eller om man får något gott, så tackar man. Om man drabbas av något ont, då är man tålmodig och då höjs man i graderna inför Allah subhanahu wa ta'ala. Tålamodet, mina syskon, det är som ett huvud för kroppen. Utan huvud, kroppen kommer dö, eller hur? Och det är samma sak med tålamod. Har vi inte tålamod, då kommer vår tro att rubbas och förstöras. Vi vet, alla känner till att det finns många människor så fort de drabbas av någonting och de har svag iman, svag tro, så tappar de det lilla kvar de har av sin iman. Eller de kanske säger saker och ting. De kanske anklagar Allah för olika saker. Så tron är väldigt, eller tålamod är väldigt, väldigt viktigt för vår tro. As-sabr, hur definieras as-sabr? Vad är tålamod? Alla känner till det är att hålla ut och så vidare. Men om vi går nu ur ett islamiskt perspektiv och ur arabiska språket, vad innebär tålamod? Så kommer vi se att as-sabr betyder att hålla sig. Eller att kontrollera sig. Att låsa sig. Att låsa sig. Att hålla fast. Allt det här är synonymer för as-sabr. Att kontrollera sig, att hålla ut och så vidare. Och om vi kollar på våra rättfärdiga föregångare, våra salaf, hur de beskriver as-sabr, så kommer vi se bland annat att Al-Junayd, han sa as-sabr är att gå igenom det bittra utan att visa sura miner. Att gå igenom det svåra utan att ens ansiktsuttryck förändras. Visa de här sura minerna. Det är ett tecken på att man är tålmodig. Tålamod, enligt Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah, är ett välburet tålamod. Är ett tålamod fritt ifrån klagomål. Det är ett välburet tålamod. Att du är fri ifrån klagomål. Du drabbas av någonting, du har jobbigt, det är kämpigt, men du klagar inte. Det är ett välburet tålamod. Ibn Atta, han säger att tålamod, det är att bete sig väl under prövningen. Under själva prövningen fortfarande du håller dig. Du beter dig väl, du kontrollerar dig. Du säger inte fula saker, du gestikulerar inte och så vidare. Och så kommer något väldigt vackert uttalande utav Abu Uthman, och han säger: tålamod är att förhålla sig till prövningen så som man förhåller sig till välstånd. Men om du drabbas, du behandlar den här prövningen så som du behandlar när du har det bra. Eller så som du beter dig när du mår bra. Kan vi handskas och förhålla oss så här till prövningen? Väldigt, väldigt svårt. Och det är inte en nivå som alla kan nå, men det är en nivå som vi ska sträva efter att nå. Att behandla prövningen så som man behandlar, eller så som man beter sig när man har det bra. Wallahi, det är inte lätt. Men det är en vacker nivå som vi ska sträva att nå. Vad säger då Imam Ibn Qayyim om as-sabr? Han säger att det är 3 saker. As-sabr, det är i 3 situationer. Tålamod ska man ha i 3 situationer. Och de som är duktiga här, de tar fram penna och papper eller mobilen och skriver ner 3 saker. För att annars man kommer glömma det här. Tålamod, det ska man ha i 3 situationer. Första, det är att man har tålamod i lydnaden utav Allah subhanahu wa ta'ala. När man lyder Allah. Det är där du ska ha tålamod.
Nummer 1. Tålamod i lydnaden till Allah. Nummer 2. Tålamod eller att hålla sig borta ifrån synder. Nummer 3. Att hålla sig vid prövningar. Jag säger om dem igen. Att hålla sig i lydnaden till Allah. Att hålla sig borta ifrån synder. Och att hålla sig vid prövningar. De här 3 situationerna, det är då du ska framkalla tålamodet. Och du vet, när man säger tålamod, då man refererar oftast till en svår situation. Men så är det inte. Det kommer i 3:e nivån. Första nivån och den svåraste och den som vi alltid bör prioritera är tålamod i lydnaden av Allah. Varför det? För att Allah, han har beordrat oss att göra olika saker och ting. Han har befallt oss att be, att fasta, göra zakat. Allt det här, det krävs en energi. Det kräver en energi att utföra, eller hur? Att vakna till fajr och be den i tid, det är jobbigt. Så det kräver energi och det kräver tålamod i lydnaden av Allah. Att utföra hajj, det kräver tålamod. Att kämpa för Allah subhanahu wa ta'ala skull, det kräver tålamod. Att försvara sanningen och de försvarslösa, det kräver tålamod. Att ta ut pengar från sin ficka och ge till andra, det är jobbigt och det kräver tålamod. Så vi ser här att tålamod bör vi framkalla i lydnaden av Allah. Och framförallt är det han har beordrat oss att göra. Nummer 2. Att hålla sig borta ifrån synder. Det krävs också en energi. Det är också jobbigt. Alla vet hur jobbigt det är exempelvis att inte lockas till frestelser. Särskilt när man har så många olika faktorer som driver en till att hamna i en synd. Och något i människans inre driver en till det onda. Så som Allah subhanahu wa ta'ala nämner i Koranen. Innan nafsala ammaratan bisu. Sura nummer 12, vers 53. Något i människans inre driver henne mot det onda. Det vill säga försöker få själen att begå något som är ondskefullt. Något som är fel. Och Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah, han säger, om vi jämför de här 2 första som vi nämnde, vad var det? Att hålla sig, vad då? Lydnaden till Allah. Och nummer 2, att hålla sig borta ifrån synderna. Vilken är bäst? Vilken ska man få mest cred för? Det första. Sheikh al-Islam, 2 säger den andra. Det går att argumentera både för och emot. Men om vi kollar Sheikh al-Islam, vad han säger, Ibn Taymiyyah, rahimahullah, han säger att tålamod i lydnaden är bättre än tålamoden som man har i att hålla sig borta ifrån synderna. Varför? För han säger att göra det Allah befallt är mer kärt hos honom än att lämna synderna. För att, hänger du med? Behöver jag motivera? Det här är vad han säger. Att göra det Allah har befallit är mer kärt hos honom och mer omtyckt hos honom än att hålla sig borta ifrån synderna. Och att lämna det Allah befallit är mindre kärt hos Allah än att hamna i synden. Vad betyder det? Och vad säger han? Och vad bygger han det på? Det vill säga att Allah subhanahu wa ta'ala, han belönar dig mycket mer när du gör en god handling. Men när du gör en synd, du får bara straff för synden. Men när du gör en god gärning, så som profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam har sagt i en hadith, att du belönas 10 gånger mer värdet utav den goda gärningen. Och Allah kan mångdubbla upp till 700 gånger och upp till oändlighet när du gör en god handling. Men när du gör en synd, du får bara en synd. Den dubblas inte, det blir inte 10 synder, 100 synder. En synd är en synd. Sen kan det vara stor och liten och så vidare, men det är fortfarande en synd. Eller hur? Och profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam säger i en annan hadith: om ni inte begick misstag, så skulle Allah förgöra er alla och komma med ett nytt folk som syndar och sedan ber honom om förlåtelse och han förlåter dem. Så det är mer kärt och omtyckt hos Allah subhanahu wa ta'ala att belöna och att förlåta. Så därför säger Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah att lydnaden utav Allah är mer kär hos Allah
än att lämna en synd. Och han ger också exempel på det. Han säger att profeten Josef alayhissalam, han utsattes för prövningar, eller hur? Profeten Josef, han har ett helt kapitel i Koranen. När du läser i det här kapitlet, du kommer se hur beprövad han var. Olika sorters prövningar. Hans syskon, de slängde ner honom i en brunn. Han såldes som en slav. Han hamnade i fängelse. Han frestades att begå zina och så vidare. Ni känner till berättelsen om profeten Josef alayhissalam. Om vi jämför de olika prövningarna, vilka är de svåraste och vilka är de mindre svåra? Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah, han säger att den svåraste prövningen han sattes för, det var när han lockades och frestades utav den här kvinnan att göra haram med henne, att hamna i otukt med henne. Varför? Han säger det är svårare än när han slängdes ner i brunnen. För att han säger att när han slängdes ner utav sina syskon i brunnen, han drabbades utav något som han inte kunde påverka. De var starkare än han. De slängde ner han. Det var bara att gilla läget. Men när han lockades att hamna i otukt, så var det hans egen val. Och här blir det svårare. Tänk dig, han är ung och singel. Ni vet, jag behöver inte säga något mer. Ung och singel. Kvinnan som lockar honom, hon är vacker. Hon har status. Och inte bara det, hon äger honom. Han var slav hos dem. Han var en främling. Det vill säga, han var inte hemma i sina områden, utan han var i ett helt annat område. Så om han begår ett misstag, det är ingen som känner honom. Ingen som kan klandra honom. Han är en främling. Och ni vet, den här mentaliteten, folk de brukar ofta resa utomlands eller till en annan stad för att festa loss eller leva livet eller göra all sorts synder som de inte kan göra när de är hemma. Så främlingsfaktorn är en stor del. Men ändå han höll emot. Och här är ett tecken på hans tålamod. Och att det är mer kärt att han gjorde detta och att han höll ut än att bli beprövad och drabbad av en prövning. Vi fortsätter. Jag har sagt 2 saker hittills. Vadå? Hålla sig i vadå? Ni har glömt, ni har inte skrivit det. I lydnaden till Allah. Och det andra, att hålla sig i vadå? Bort ifrån synd. Då kommer vi till det tredje, att hålla sig i Allahs prövningar. Och prövningar, det kan vara både på gott och ont. Det kan vara på gott och ont. Och islam, jag tror att det är den första religionen som framhäver det här. Att när du har det bra, det kan vara en prövning för dig. När du har dåligt, det är också en prövning för dig. Oftast folk, de tror att prövning är bara ont. Men Allah säger i Koranen, وَنَبْلُوَكُمْ بِالْخَيْرِ وَالشَّرِّ فِتْنَةً. Vi prövar er med det goda och det onda. Så han nämnde det goda före det onda. Och i en annan Koranvers så säger han, och vi prövar er med det onda och det goda. Så han kastade om ordningen. Det vill säga att båda två är prövningar. Även ifall du har bra eller dåligt. Så vad ska man göra när man prövas om något gott eller av något gott? Exempelvis, du är jätterik. Det är en prövning. Hur ska du handskas med pengarna? Ska du vara högmodig eller ska du vara ödmjuk? Ska du dela med dig eller ska du snåla? Allt det här blir en prövning för dig. Trots att du har det jättebra. Ska du tacka Gud eller ska du vara otacksam? Eller hur? Sen finns det prövning i det onda. Och det är här oftast folk relaterar tålamod till. Man prövas utav något som man inte kan påverka. Eller man prövas utav något som är bittert. Något som är svårt. Något som man inte tycker om. Något som man avskyr. Något som gör en ledsen. Då gäller det att ha tålamod i första ögonblicket. Profeten Muhammed sallallahu han säger innama sabru inda sadmatil ula. Tålamod ska man ha i första ögonblicket. När du drabbas i en hadith som nämns, som är autentisk, som nämns i både Bukhari och Muslim, att en kvinna från Al-Ansar, från Medina, hon var vid en grav. Hon stod vid en grav. Och hon grät. Och profeten Muhammed sallallahu gick förbi den här kvinnan och han sa till henne, ittaqillaha wasbiri. Frukta Allah och ha tålamod. Så sa hon till
profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ilayka anni. Lämna mig i fred. Du vet inte vad som har hänt mig. Är det här ett fint sätt att prata till profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Nej. Så hon reagerade dåligt. Och sen så sa folk till henne, det där var profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam du pratade med. Då sprang hon hem till profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam och sa, förlåt, jag visste inte att det var du. Då sa han till henne, innama sabru inda sadmatil ula. Tålamod ska man ha i första ögonblicket. Tålamod, du vet, så fort du drabbas och du är tålmodig, det är då du får belöning. Tålamod som du får därefter, du ska inte belönas för det, eller hur? När du exempelvis drabbas av något hårt, du slår din tå mot bordet när du går. Lilltå, alla, det har inte alla. Vad gör de? Oftast man skriker, vrålar och säger fulla ord, eller hur? Men det är där du ska ha tålamodet. Just när, när smärtan är som värst, när det kommer plötsligt, det är där du ska ha tålamodet. För att sen efteråt när smärtan har lagt sig, det är ingen prövning längre. Och det är samma sak med all form av prövning vi drabbas av. Att vi ska ständigt vara tålmodiga, framförallt i början. Och när man utsätter sig inför en prövning, mina syskon, då man beter sig på olika sätt. Antingen olika nivåer, beroende på hur bra iman man har och hur stark vilja man har. Man kan reagera via ilska, eller att ha tålamod, eller att vara nöjd, eller att vara tacksam. 4 nivåer. Alltid när du drabbas av en prövning så är det i den här skalan. Ilska, tålamod, nöjdhet, tacksamhet. Ilska, det är genom att du uttrycker en ilska. Antingen via ord, gestikulering med kroppen, eller hjärtat. Att du har en ilska. Varför Gud har gjort så här mot mig? Vad har jag gjort för att förtjäna det här? Allt det här är en ilska man uttrycker. Och man kanske ibland riktar gentemot Gud. Och det här är något negativt. Det här är fel. Det får man inte ha. Då ska man jobba sig upp i den här skalan. Så att man kommer till tålamod. Och tålamod innebär att du varken visar missnöje eller ilska, trots att det är bittert. Trots att det är bittert. Det är jobbigt, men du visar ingen ilska. Då är du tålmodig. En högre nivå än tålamod, nöjdhet. Du är nöjd med Allahs val. Det var bättre för mig. Du har kommit till en nivå. Det är en högre nivå än tålamod. Och det är det vi ska prata om sen i nästa nivå, inshallah. Och sen så finns det den högsta nivån, det är tacksamhet. Att du alltså inte bara nöjd med det som har hänt, du tackar Gud att det har hänt. Och du känner tacksamhet att det just har hänt dig. För du visste att det var det bästa för dig. Vi jobbar oss upp i skalan. Hamna inte där längst ner i ilskan. Utan tålamod, det är det minsta vi ska ha. Det finns olika sorters tålamod. Imam Ibn Qayyim säger det finns sabr för Allahs skull. Och så finns det sabr med hjälp utav Allah. 2 olika sorters sabr som man ska ha. Det första, tålamod för Allahs skull. Kom ihåg, tålamod för Allahs skull. Och här, det är att ens intention är uppriktig. Att jag är tålmodig i den här svåra situationen för Guds skull. Att jag är tålmodig i den här prövningen för att vinna Allahs belåtenhet. Att Allah ska vara nöjd med mig. Att Allah ska belöna mig. Jag är nöjd eller jag är tålmodig enbart för Allah subhanahu wa ta'ala. Inte för att folk ska tänka att han är tuff, han är uthållig, han är en kämpe. Inget sånt. Eller vad duktig hon är. Nej, man är fri ifrån all form av behov av berömmelse från människor. Eller bekräftelse från någon människa. Utan man gör det enbart för Guds skull. As-sabru lillah. Att ha tålamod för Guds skull. Och det här är den absolut bästa formen av tålamod. Och det är den form av tålamod som profeterna hade. Och även de rättfärdiga. Och det innebär att du är tålmodig.
Och att du gör saker och ting som Allah tycker om. Du är tålmodig för Allahs skull. Du gör en handling, den är jobbig, men du gör det varför? För Allahs skull. Så du prioriterar Allahs vilja över din egen vilja. Det är den högsta nivån utav tålmodighet. Och exempel på detta, om vi tar några profeter som vi kan nämna, exempelvis profeter som har kämpat med att sprida budskapet. De gör det för Allahs skull. De utsätts för olika prövningar. Det är jobbigt. Folk förnekar dem. Folk trakasserar dem. Folk förnekar dem. Men de fortsätter och förmedlar budskapet för Allahs skull. Det här är den absolut högsta nivån av sabr. Exempel på det är profeten Nuh alayhi salam, som levde med sitt folk i 950 år. Och han kallade dem. Och han kallar dem. Men de accepterade aldrig tron. Det här är ett stort exempel på tålamod för Allahs skull. Ett annat exempel, profeten Moses alayhi salam, som stod emot farao och riskerade att dödas. Och riskerade att hela hans folk ska utplånas. Men han hade tålamod för Allahs skull. Han gjorde någonting för att vinna Allahs välvilja. Exempel på det är profeten Isa alayhi salam. Hur han kämpade med sitt folk som förnekade honom och till och med ville döda honom. Exempel på det är profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, som har gått igenom olika sorters prövningar ända till han möter Allah subhanahu wa ta'ala. Så det första, det är vad då? Prövning tålamod för Allahs skull. Det är den högsta nivån utav as-sabr. Sen så finns det as-sabru billah. Att ha tålamod med hjälp utav Allah. Att ha tålamod med hjälp utav Allah subhanahu wa ta'ala. Och det här människan drabbas utav något som är så hårt att de känner att de inte klarar av det. Och att de behöver Guds hjälp. Det är den här nivån utav tålamod, som är också väldigt vacker. Som är också väldigt fin. Och det här man inser att man inte kommer passera den här svåra prövningen eller svåra tiden eller svåra situationen om inte Allah ger en kraft. Och det är därför Allah subhanahu wa ta'ala nämner i Koranen: Wasbir wa ma sabruka illa billah. Det vill säga, bär allt med tålamod, men minns att du bara får kraft att visa tålamod ifrån Gud. Du får bara kraft att visa tålamod från Allah. Så du söker Allahs hjälp att klara dig i denna svåra situation. Och om inte Allah ger dig kraft och ger dig styrka och ger dig tålamod, så kommer du inte klara den här prövningen. Och här är det viktigt att vi människor som söker Allah subhanahu wa ta'ala, som försöker närma oss Allah subhanahu wa ta'ala, att vi inser att vi är svaga och att vi är begränsade. Och att det är bara Allah subhanahu wa ta'ala som ger oss styrka att fortsätta. Styrka att bli bättre muslimer. Styrka att nå hans välbehag. Allah subhanahu wa ta'ala säger: wa anna al-quwwata lillahi jami'an. Sura nummer 2, vers 165. Och all makt tillhör Gud. Det vill säga, jag har ingen makt. Jag måste bara förstå att den lilla styrkan och den lilla kapacitet eller förmågan jag har fått, den har jag fått ifrån Allah. För den tillhör honom. Och det är han som har fördelat ut den till sina tjänare. Och det är han som ger dem till sina tjänare. Så då ska jag vända mig till Allah för att få hjälp att klara prövningen. Och denna form av tålamod, den framkallas oftast vadå? När människan känner sig besegrad. Eller när människan känner att de håller på att tappa modet. Tappar tålamodet. Så vad gör de? De söker tålamod hos Allah subhanahu wa ta'ala. Och exempel på dessa, eller på sån tålamod, är också profeter. Se exempelvis profeten Ayyub alayhi salam. Kommer ni ihåg hans prövning? Han drabbades utav en sjukdom som varade upp till 15 år. 15 års sjukdom utan att han beklagar, utan att han säger någonting. Men sen när folk började ifrågasätta den här profeten och se att han kanske har syndat, det är därför Gud har straffat honom, då vände han sig till Allah och han frågade honom om lättnad. Och då
kom Allah subhanahu wa ta'ala med underlättande. Så han sökte sig till Allah. Han anropade Allah. Men i 15 år, han frågade inte Gud om att bli frisk. När vi drabbas av någonting direkt vi reagerar. Ja Allah, jag är frisk. Ja Allah, ge mig det. Men han är 15 år i respekt och i lydnad. Han frågade ingenting. Profeten Jakob alayhi salam, han förlorade sin son Josef, som han visste var profet eller skulle bli profet. Han älskade honom mest av alla sina barn. Hans egna söner förde bort Josef och slängde honom. Och han tappade kontakten med honom. Det var en stor prövning. Men han vände sig till Allah. Och han sa innama ashku. Och han sa att han innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Det vill säga jag vänder mig med min sorg till Allah subhanahu wa ta'ala. Mina syskon, tålamod, as-sabr. Det är en svår väg att gå. Och en hög nivå att uppnå. Så försök uppnå den. Framkalla tålamodet när det blir jobbigt, när det blir svårt. Tålamod, mina syskon, det är en egenskap av de som älskar Allah subhanahu wa ta'ala. De som verkligen älskar Allah, det är de som är tålmodiga. De som verkligen är måna om sin relation till Allah subhanahu wa ta'ala, det är de som är tålmodiga. Ni vet, många de säger jag är tålmodig. Det finns många som säger jag älskar Allah. Det finns inte en muslim som säger jag älskar inte Allah, eller hur? Alla muslimer säger jag älskar Allah. Det är bara Gud som vet hur mycket jag älskar honom. Därför så kommer Allah pröva oss. För att urskilja vem som är sann i sin förklaring av kärlek till Allah. Och vem som bara låtsas. Vem som är falsk i sin deklaration av kärlek till Allah subhanahu wa ta'ala. Vi måste veta att de tålmodiga är de som älskar Allah. Varför? För att vi kommer prövas i jordlivet som vi har sagt. Och den som är mån om att klara prövningen för Allahs skull, för de älskar Allah, för de vill göra Allah nöjd, så kommer de då framkalla tålamodet och vara tålmodiga. Och tålamodet i sig, som vi sa, det låter Allah subhanahu wa ta'ala älskar det. För att Allah älskar de som är tålmodiga. Och Allah subhanahu wa ta'ala berömmer sina kära profeter. Allah älskar sina profeter, eller hur? Och han berömmer dem att de var tålmodiga. Så tålamod är inte något negativt som vi ofta ser. Utan tålamod är en egenskap av Allahs kära tjänare. Allahs älskvärda tjänare. Allah nämner exempelvis profeten Ayub i Koranen och han säger inna wajadnahu sabira ni'mal abd innahu awwab. Vi såg hans uthållighet om profeten Ayub. Allah säger vi såg hans uthållighet och tålamod. Vi berömmer honom. En sann Guds tjänare. Allah säger att det här är en sann Guds tjänare. Det här är en äkta tjänare. Han är sann i sin kärlek. Sann i sin återvändo till Allah subhanahu wa ta'ala. Betyder det här att jag inte får beklaga? Betyder det här att jag inte får känna att det är jobbigt? Betyder den här föreläsningen att jag ska vara sten och inte känna att det är jobbigt eller svårt? Nej. Det betyder att du inte ska anklaga Allah. Det betyder att du ska vända dig till Allah. Det är vad den här föreläsningen handlar om. Att du ska söka tålamod för Allahs skull. Och att du ska vara tålmodig med hjälp av Allah. Och att du ska vara tålmodig i lydnaden utav Allah. Och tålmodig i att hålla dig borta från synder. Och tålmodig när du drabbas utav prövningar. Vi måste se prövningen egentligen på ett annorlunda sätt. Många som vi sa, de ser prövningen som något negativt. Och det gör alla. Men vi muslimer, vi måste ändra det här. Vi måste jobba med oss själva så att vi kan finna det goda i prövningen. Finna det goda i prövningen. Hur menar man då? Profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam, han säger i en hadith som är autentisk enligt At-Tirmidhi att han frågades en dag vilka är de mest beprövade personerna på jorden.
Då sa profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam, de mest beprövade personerna på jorden, det är profeterna. Och sedan de som motsvarar dem eller liknar dem. Och sedan de som liknar dem och så vidare. Det vill säga att det börjar gå ner i graderna. Och vi vet att profeterna är de som har högst iman, högst tro. Och då är de som är mest beprövade. För profeten säger sen att man prövas utifrån den mängd religion man har. Det vill säga hur stark religion du har. Hur stabil du är i din tro. Därifrån eller utifrån det så prövas du. Så han säger, den som har stark tro får då en svår beprövning. Och den som har svag tro får då en lindrigare, för att han ska lättare klara prövning, han får en lindrigare prövning. Så kolla på ditt liv. Är du hårt beprövad eller får du sådana här enkla små prövningar, då du vet var du ligger, hur mycket religion du har. Börja inte älska nu svåra prövningar. Profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam, han fortsätter hadithen och han säger att prövningen lämnar inte tjänaren förrän han är fri ifrån synder. Ja Allah. Så prövningen i sig, när du har klart gått igenom den svåra situationen, när du har gått igenom prövningen, så lämnar den dig fri från synder. Ja Allah. Det är så vi ska se prövningen. Det är så vi ska se på prövningen. Får jag inte beklaga då? Får jag inte tycka att det är jobbigt? Får jag inte gråta? Jo, du får. Men du ska inte anklaga Allah subhanahu wa ta'ala. Utan gör som profeten Jakob alayhi salam. Jakob, när han förlorade sin son, han klagade inte till folk. Utan han sa, innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Min sorg och min smärta anförtror jag bara Gud. Bara Gud. Jag går inte till mina kompisar och klagar. Vet du hur jobbigt jag har det? Vet du hur kämpigt jag har det? Jag går inte och skriver på Facebook och lägger bilder och får folk att snyfta. Nej. Utan han vände sig bara med sin smärta och sorg enbart till Allah subhanahu wa ta'ala. Så ska vi vara. Sök Allah i ensamhet. Gråt inför honom i ensamhet. Berätta hur du känner i ensamhet. Vänd dig med din sorg och din smärta till Allah. Och sök hjälp ifrån Allah. Och börja göra handlingar som förbättrar din situation. Det är så du ska vara. Du ska inte säga, åh Gud, varför drabbades jag? Jag hörde en berättelse om en kvinna som hon förlorade hennes son. Hennes son dog i unga ålder. Och hon blev så arg så hon började ta en sten och kasta upp i himlen. Varför Gud? Som om stenen ska skada Gud. Den skadar bara henne. Den här ilskan hon borde egentligen ha varit tålmodig och bita i det sura äpplet utan att visa någon sur min. Hur ska jag då, jag avslutar här, jag kommer nu avrunda här. Hur ska jag göra då? För att klara den här prövningen, Imam Ibn Qayyim, han nämner 3 saker. Han säger, för att underlätta tålamodet, eller för att frambringa tålamodet, så ska du invänta belöningen. Invänta lösningen. Och minnas det goda du har och det goda du har haft. Hänger du med? Vad var det jag sa? Första? Invänta belöningen. Nummer 2? Invänta lösningen. Nummer 3? Minnas det goda man har och det goda man har haft. Det här hjälper dig. Faktorer som hjälper dig att klara den svåra situationen du går igenom. Hur mycket sorg du än har, börja med första. Vad sa vi? Minnas belöningen. När jag prövas, jag minns att jag får belöning. Och att jag frigörs ifrån mina synder. Och att Allah har förberett paradiset för de rättfärdiga, eller för de tålmodiga. Och att Allah älskar de tålmodiga. När jag börjar minnas belöningen, då blir det plötsligt en lindrigare prövning. Och att minnas belöningen, det kan vara både i jordelivet och i nästkommande liv. Jag nämnde nu bara belöning man får i nästkommande liv. Men belöning kan man även få här. För att Allah säger inna ma'al usri yusra. Det vill säga, på prövning följer lättnad. När du prövas så kommer alltid en lättnad. Du är sjuk nu, men du kommer bli frisk. Du har det jobbigt nu i studierna,
Men det är bara för att du ska klara dig. Det är jobbigt att vakna på morgonen och gå till jobbet, men det är för nytta. Samhället måste kämpa och jobba och producera. Det är jobbigt, men det är för samhällets bästa. Så med prövningen kommer vad då? Lättnad. Det kommer nytta. Så du ska alltid minnas belöningen. Och belöningen både världslig och i nästkommande liv. Nummer 2 var vad då? Ni som har skrivit, ni kan säga direkt. Ni som inte har skrivit, visa alla samma min. Invänta lösningen. Mashallah, du har bra minne. Invänta lösningen. Invänta lösningen. Vet, när du känner att lösningen är på gång, att det håller på att lösa sig, det är jobbigt, men att lösningen börjar närma sig, hur känner du då? Den här känslan, det är den du ska ha. Och det är den känslan de som har stark förhoppning till Allah har. Och vi har gått igenom förhoppningen till Allah tidigare. Ar-Raja, Manzilat Ar-Raja. Vi har tidigare pratat om förhoppningen till Allah. Gå tillbaka till den föreläsningen. Att man har förhoppning till Allah. Man vet att Allah kommer inte svika en. Då känner man en sötma. Eller när man ser det börjar lösa sig nu. Man börjar se ljuset i tunneln som man ser. Då börjar man bli glad. Invänta lösningen. Invänta lösningen. Nummer 3. Vad sa vi att det var? Minnas det goda man har och det goda man har fått. När du drabbas av någonting hårt, det kanske är svårt att tänka på belöningen. Svårt att tänka på det goda som kommer därefter. Svårt att se tunneln i ljuset. Det är kolsvart. Eller hur? Många säger så. Jag är i det stadiet. Börja räkna upp de goda välgärningarna som Allah har gjort gentemot dig då. Börja tänka på det goda du har. Om du exempelvis är sjuk nu, tänk exempelvis, men jag har fortfarande en familj som tycker om mig. Jag har fortfarande möjlighet till medicin. Jag har fortfarande möjlighet till vård. Jag har ändå bra ekonomiskt. Och så vidare. Jag nämner Allah fortfarande och så vidare. Du börjar räkna upp det goda du har. Och Allah subhanahu wa ta'ala säger: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Det vill säga, om ni försöker börja räkna upp de goda välgärningarna Allah gjort gentemot er, så kommer ni inte kunna räkna upp dem alla. Så Allah har gjort så oändligt många goda välgärningar gentemot dig. Börjar minnas dem. Och då börjar bli den här smärtan och sorgen lite lindrigare. Börja minnas det goda du har. Och om du tänker, khalas, jag har inget gott alls, tänk då att Gud har ändå varit god mot dig. Och han har gett dig många olika saker som han inte har gett någon annan. Och jag avslutar med en berättelse från en person. En man som var hårt drabbad. Han var handikappad. Han var blind. Och han hade en sjukdom på hans hud, så folk äcklades av honom. Och han låg och nämnde Allah och säger: Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah alladhi afana mimma ibtala bihi kathiran min khalqi. En dua som man ska säga när man blir prövad. Eller när man är skonad ifrån en prövning. Om du ser en handikappad och du inte är handikappad, du ska säga den här dua: Alhamdulillah alladhi afana mimma ibtala bihi kathiran min khalqi. Så den här mannen, vi sa, han är handikappad, han är blind och han har en hudsjukdom. Hur kommer det sig att han säger den här dua? Så en man frågade honom: hur kan du säga så? Och jag ser att alla jordens prövningar har drabbat dig. Då sa han: säger inte så till mig. Jag lovar dig, jag har det mycket bättre än många andra. Gud har gett mig ett tacksamt hjärta. Det vill säga, jag tackar Gud. Och Gud har gett mig en tunga som nämner honom. Och Gud har gett mig en kropp som tål prövningarna. Ser du inte att jag har det mycket bättre än många andra? Så den här mannen, han är väldigt djup och har väldigt bra relation till Allah. Att han ser bara det goda i alltihopa. Och du, detsamma med dig. Du ska tänka på belöningens sötma, så att du glömmer bitterhetens smärta. Tänk på belöningens sötma för att glömma prövningens smärta. Det berättas att en kvinna, hon skar sig i fingret. Och hon sa Alhamdulillah. Hon tappade fingret, skar sig i fingret, borta med fingret. Och hon sa Alhamdulillah. Då frågade folk henne: varför säger du Alhamdulillah? Då sa hon till honom, eller hon sa till den som frågade, hon sa: belöningens sötma fick mig att glömma
bitterhetens smärta. Så det är samma sak i våra liv. Vi måste minnas att Allah subhanahu wa ta'ala kommer att pröva oss. Och jag avslutar med den här koranversen som Allah subhanahu wa ta'ala säger: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ وَنَبْلُوا أَخْبَارَكُمْ. Sura 47, vers 31. Kom ihåg det här. Helt visst. Yani Allah garanterar. Skall vi sätta er på prov, så att de bland er som vill sträva och kämpa för Guds sak och de tålmodiga och uthålliga får ge sig till känna. Det vill säga de ska komma fram och visa sig. Och vi ska pröva hur uppriktiga ni är i era förklaringar. Kom ihåg att vi sa att många förklarar att de tycker om Allah. Då måste Allah pröva oss och se om vi är sanna och verkligen älskar Allah subhanahu wa ta'ala. Jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att låta oss vara bland hans sanna tjänare som uthärdar allt för hans skull. Jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att benåda oss från svåra prövningar som skakar om vår tro. Jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att vara nöjd med oss. Och jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att förlåta våra synder och dölja våra brister. Och jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att låta oss vara bland de som hör budskapet och följer den på bästa sätt. Amin. Och jazakumullah khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.